Linus Wille som är våran digitaliseringsexpert kan man säga på Handelskammaren. Vi kände att det händer så rasande mycket nu. Dels hur vi ska jobba gentemot er som är medlemmar men också internt. Hur ska vi förhålla oss till detta? Hur ska vi vara på framkant? Det, liksom, det går inte att sitta still, man måste vara i rörelse kände vi. Och då träffade vi Wille och så fattade vi tycke för varandra så kände vi att ja, men här kör vi, det är viktigt för oss. Och sen har vi Robin Tagland som sitter där nere, varmt välkommen. Och Anders Bjurström som är gurus inom de här områdena. Så att då ska vi få en känsla för hur verkligheten och framtiden ser ut. Så varsågod Linus. Tackar, tackar. Jag tänkte att vi börjar med en liten introduktion om AI. För att det här är ett sånt stort ämne och begrepp och det finns så mycket tankar och föreställningar så att vi ska liksom rama in det lite innan vi börjar dagens paneldiskussion med mina två gäster. Och vi ska prata om artificiell intelligens i praktiken. Efter dagens samtal så tror vi, jag har tagit med er här, hoppas att detta stämmer, att ni kommer att ha större förståelse för vad AI kan åstadkomma i er verksamhet. Vill jag ta första steget att introducera AI i er organisation om ni inte redan har gjort det? Och kanske framförallt ha mindre AI-ångest och mer skaparlust med artificiell intelligens till er hjälp. Om man börjar med frågan, vad är AI? Så ska vi liksom börja med att boxa in det där lite, va? För att idag så läser vi väldigt mycket om framtidsvisionerna kring AI och mycket kring rädslorna. Det är på något sätt ett väldigt bra sätt att sälja lösnummer eller böcker eller vad man nu vill sälja. Och det är det här perspektivet som ofta liksom får väldigt mycket plats. Eller att 50% av alla arbetstillfällen kommer att försvinna snabbt och så vidare. Det här ska vi inte prata om idag. Det kan vi prata om en annan dag. Och om man tar det där perspektivet med alla jobben som försvinner, då skulle det ju innebära en enorm ökning, en acceleration i vår produktivitet i samhället tillsammans med en massarbetslöshet. Är det det vi ser? Är det massa arbetslösa människor där ute som vi kan plocka in i våra företag? Det är inte så det ser ut idag i samhället. Så idag ska vi diskutera hur det ser ut just nu och vad AI innebär just nu. Innan man kan svara på vad artificiell intelligens är så borde man ju liksom ha en gemensam uppfattning om vad intelligens är för någonting. Och det visar sig vara ganska svårt att hitta en definition där alla akademiker och företagare och andra tyckare är överens om exakt vad som är intelligent beteende för någonting. Här ser ni några förslag på saker som kan ingå i intelligens. Lyckligtvis då så är det lite enklare att definiera artificiell intelligens. Därför att AI använder i princip bara två utav de här sakerna. Och det är minne och logik. Data och processering. Och sen kan man uppleva att artificiell intelligens är kreativ, fantasifull etc. Men egentligen så använder teknologin bara de här två funktionerna. Om vi tittar då på de här två olika funktionerna, minne och logik, och vad AI är bra på jämfört med oss människor, så kan vi börja med minne. Så börjar vi med att titta på kvalitet på minne. Hur är människans kvalitet på minne jämfört med artificiell intelligens? Ja, den är ju jättebra. Vi kan få upp en bild i vårt huvud. Få till oss känslor, vi minns den där doften som var precis i den här situationen. Det finns en stor komplexitet kring vår förmåga att hantera minnen rent kvalitativt. Hur är AI på det? Inte alls lika bra. Här handlar det om att man egentligen behöver strukturera ostrukturerat minne innan AI kan förstå det. Och där finns det en lång väg kvar att gå innan vi kan vara lika abstrakta och komplexa som vi är med våra egna mänskliga minnen. Då. Sen finns det ju kvantitet, mängd av minne. Hur mycket kan vi komma ihåg?
hur många kommer ihåg fler än 5 telefonnummer i huvudet. Och då får ni inte ta 112 eller 333 eller sådana saker. Men några stycken kommer ihåg fler än 5. Vi är ju sorgligt dåliga som människor på att ha en stor kvantitet av data i våra huvuden jämfört med artificiell intelligens. Det vet vi redan. AI däremot har ju i princip ingen övre gräns för hur mycket data man kan stoppa in. I takt med att tekniken utvecklas och kan hantera mer och mer och mer minne då. Vi kommer till logik. Jag har delat upp logik i 2 stycken kategorier. Vi börjar med insiktsfulla svar. Till exempel, om jag ställer frågan, vem är jag? Så kan ni som människor ställa ganska insiktsfulla svar på det. Jo, men det är en svensk man som är, ja, ser halvbra ut och så vidare, va? Vi människor är väldigt bra på att ge insiktsfulla svar på saker och ting. Vi har ju liksom väldigt lång ackumulerad kunskap och en kultur och ett språk som vi kan dela det med varandra. Man ska vara medveten om att AI är väldigt dålig på att ge insiktsfulla svar. En AI ger egentligen bara 1-0 eller en procentsats däremellan. Och sen måste vi som människor koppla det till det insiktsfulla svaret. Så att när vi upplever att en AI säger något fantastiskt briljant, så är det egentligen ett mänskligt svar som kommer fram genom en sån här tråkig 1 eller 0 beräkning eller någonting däremellan. Vi får se om Anders utmanar mig på detta sen. Sen finns det då insiktsfulla frågor. Att logiskt kunna se samband. Att kunna se mönster i all den här datan i minnet då. Där är vi människor ganska bra. Vi är jättebra på vissa väldigt isolerade saker. Framförallt sånt som handlar om oss människor emellan. Men vi kan inte få upp särskilt många svåra kausaliteter, orsak och verkan som liksom påverkar varandra i ett stort och komplicerat mönster. Där är ju artificiell intelligens överlägsen oss. En AI kan hitta ett mönster mellan datapunkter i 1000 olika dataströmmar som på olika sätt påverkar varandra. Det klarar inte vi människor av. När man har den här bilden av minne och logik och skillnaden mellan människa och artificiell intelligens, så då blir det lättare att skapa sig en förståelse för vad man kan och inte kan göra med AI och vad som kommer hända och kanske inte är riktigt lika troligt kommer hända, riktigt än i alla fall. Jag ska ge några konkreta exempel, men så är vi alldeles strax klara med den här introduktionen. AI kan idag, man är lite försiktig i hur man uttrycker sig, men det är ju så då att om man använder bildigenkänning och tar bilder av födelsemärken, så är artificiell intelligens idag bättre på att diagnostisera hudcancer än vad läkare är i snitt i generellt sett då. Och hur går det då till? Jo, man börjar med absolut mycket data, jag har skrivit här. Kanske 1 miljon fotografier på olika födelsemärken, både sådana som är cancerogena och sådana som är helt normala. Sedan kopplar man på experternas insiktsfulla svar på en del av den här datan. Man säger de här födelsemärkena som ser ut så här, de är sjuka. De här som ser ut så här, de är friska. Sen låter man AI träna på resten av datan. Men man ger inga instruktioner exakt hur den ska hitta de andra sjuka, de andra friska födelsemärkena. Utan den får helt enkelt utveckla sina frågor själv. Hur kan jag känna igen någonting i just den här bilden som finns mönster i alla andra bilder? Och så hjälper experterna till på vägen med att säga, nej, där blev det lite fel, den där frågan var kanske inte så smart, och så vidare. Och ganska snart då så har AI utvecklat ett batteri av frågor gentemot datan som kan hämta det mest insiktsfulla svaret från en människa om just det här födelsemärket. Ett verkligt exempel till
lite snabbt. Det här är en lutkokare som man använder i industrin. Den kokar över i processen skenar några gånger per år. Och det kostar miljontals kronor varje gång. Och det finns liksom inga ingenjörer som klarar av att titta på datan som den här lutkokaren genererar och säga stopp i tid liksom, och ändra på någonting. Då hade man 5 år med data. Och man hade lite insiktsfulla svar i form av att säga här klockan 11:05 ett visst datum så skenar processen. Det är ett insiktsfullt svar i den här biten av datan då. Och så gav man uppdraget till ett Göteborgs startup som heter Viking Analytics att försöka hitta frågor till all den här datan i dataströmmen som kunde säga till en kvart innan lutkokaren började koka över så att man kan stanna processen och slippa det där överkoken. Då tränade man helt enkelt genom att koppla ihop de här svaren med datan och låta AI titta på all datan som fanns under de där 5 åren. Den fick framställa frågorna själv. Hur mår du? Frågade den lutkokaren och så känner den lite på temperaturen och den känner lite på flödet som går igenom och så vidare. Och vips så kan den ställa en oerhört mycket mer komplex fråga till allting som pågår i lutkokaren för att med 3 timmar innan processen skenar kunna ge en varningsflagg och säga nu är det dags att justera någonting här i processen. Så. När ni möter det här i ert arbets i era karriärer så blir man lite sådär, kliar sig i huvudet och undrar vad är det här för något? Och i detta fallet då så är det någon som vill visa att det finns 8 olika typer av artificiell intelligens. Och vad jag vill liksom få framföra här är att det är inte svårare än precis det som jag förklarade. Det handlar om data i alla de här olika fallen. Det handlar om att AI alltid ger enkla svar. Vi måste hämta någon form av mänsklig insikt kopplat till det svaret för att det ska vara vettigt. Det handlar om att AI är extremt bra på att ställa svåra frågor, se väldigt komplexa mönster som vi människor inte klarar av. Man får hög precision, man får hög kapacitet och sen kan man förpacka det på en mängd olika saker och använda olika tekniker för att uppnå det. Vi är strax klara med den här presentationen, men först tänkte jag snabbt bara gå igenom varför utvecklar man AI. Det finns egentligen 3 huvudanledningar för att AI kan utföra mentala arbetsuppgifter som vi inte vill göra. Det är det ena. AI kan utföra mentala arbetsuppgifter som vi inte kan göra, som de här casen nu till exempel som jag gick igenom. Och AI kan vi skala upp mentalt arbete bortom vår kapacitet, precis som vi har gjort med industrialisering och tillverkningsprocess exempelvis. Ja, en snabb sammanfattning. AI är precis som elektricitet. Man kan tänka sig hur rädda människor var för elektricitet när det dök upp. Det skulle grilla oss alla, etc. Men som med alla såna här breda nya teknologier så kan man använda det för gott och man kan använda det för ont. Och jag är ganska säker på att historien talar om för oss att vi kommer göra väldigt bra saker med artificiell intelligens. AI kan användas till stort och smått där minne och logik krävs för att utföra en uppgift. Om man har data och någonting insiktsfullt om den datan så kan man sannolikt bygga en AI. Och AI behöver inte vara så komplex. I grunden är det data, frågor och svar och inget hokus-pokus. Med det skulle jag vilja välkomna Anders Bjurström och Robin Hägland upp på bordet. Nu ska vi se om era mikrofoner går. Yes. Jag tror den är på. Jag tror jag står nu. Okay. Jag ska skönt att stå. Då skulle jag vilja att ni presenterar er själva lite grann. Kan vi börja med dig, ja. Robin?
Berätta lite om vem du är och om din nya professur här på Chalmers. Ja. Ja, ursprungligen kom jag från USA. Jag flyttade till Sverige 1992 som konsult på McKinsey. Så började jag doktorera på Handels 96, och där har jag varit sedan dess. Intill i fjol, när någon från Chalmers eller en headhunting-företag ringde upp mig och sa: du, kan inte du tänka dig att flytta på det? Rör på dig! Det finns en ny professor, Management of Digitalization, här nere på Chalmers. Jag tänkte, oj, det låter ju superspännande. Så jag liksom, ja, kom ner och pratade med folk, och jag måste säga att det var otroligt spännande att sitta runt samma bord med folk som var riktigt teknologiinriktade. En fysiker, en som håller på med 3D-skriver och så vidare, marinteknik. Jag tänkte, detta var ju riktigt roligt. Så då har jag tagit ja. Jag börjar full tid 1 november. Just nu är jag på 10%, men så jag kommer pendla mellan Stockholm och Göteborg eftersom alla mina barn bor i Stockholm. Så jag ser verkligen fram emot att jobba här, komma närmare teknologi, lära mig en ny stad. Jag vill också vilja tacka så mycket att jag fick komma och få denna möjlighet att prata och presentera och bli känt med er. Så jag ser fram emot att träffas. Tack. Det här är ditt första framträdande. Ja, det är det. Min första. Så det är superglad. Får se hur jag gör. Får säga välkommen till Göteborg. Ja. Anders? Ja, jag kommer ursprungligen från Sverige. Ursprungligen faktiskt snickare och rörläggare från början, men sa de totalt vill jag ett annat. Jag hade bestämt att jag skulle jobba jorden runt och bygga stora dammar i Colombia, hängbroar i Japan där. Så jag började på Chalmers och pluggade på regatten. Kom på i tre att det här var svintråkigt. Jag var läst parallellt med industriell ekonomi och började jobba på Ericsson sen. Och sen så startade jag teknikbolag, den här dot. Det var den här IT-yran som var slutet på 2000-talet där. Så det var ett IT-bolag där. Vi köpte 2 veckor av ett bolag från Australien. Jag var jätterik på pappret, hade aktier och allt sånt där. Men då kom kraschen. Vårt moderbolag låg i Australien. Vi var kvar i Sverige. Och man startade, jag hoppas jag har det, startade riskkapitalbolag. Och startade massa olika bolag, och ett av de bolagen höll på med AI. Det var som att träffa Gud. Detta ska jag jobba med. Inget hoppas bokus. Det var helt roligt. Det var bara wow, what? Men problemet var att det var, jag vet inte om du har hört uttrycket A-vinter. Det var stendött. Det var liksom, innan man öste en pengar i A, liksom inte där funkade. Det var tungt för det. Men vi åkte runt och vi sålde algoritmer till fonder i UK för aktiehandel, och jag sålde en algoritm till Nordens största livvaktstyrka. En algoritm som man skulle förstå vilka objekt som är man behöver bevaka mer sånt där. Och ja, där var det. Spännande. Jag tänkte att vi ska blanda in er lite grann också här. Så vi ska hoppa till en... en sån här. Om ni går in på menti.com och så står det en liten kod här längst upp där 29.30.00, så kan ni själva mata in här vad ni tror att de här olika delarna av våra företag kommer att påverkas. Om det är, ska vi se, stor påverkan eller låg påverkan, om det kommer att hända nu eller aldrig har jag skrivit. Det är väl kanske inte roligt, men senare då. Så under samtalets gång här så kan ni helt enkelt fundera och fylla i hur ni tror. Kommer det komma upp där? Yes. Nu skulle jag vilja fråga utifrån er perspektiv då. Om vi skulle ta pulsen på liksom näringslivets konkreta aktivitet inom artificiell intelligens och utveckling. Och gärna ur ett svenskt eller till och med västsvenskt perspektiv om det är möjligt. Att faktiskt börja jobba då med artificiell intelligens. Hur skulle ni beskriva läget just nu? Ja, jag kan börja. Ja.
I Stockholm, jag ser, alltså, det beror på vilken typ av företag man ser på, men det finns jättemånga sådana små startups som håller på med detta. Allt från det till stora företag. Det finns, jag vet inte hur många ni känner till Combient, som är ju då en form för sammanslagning eller joint venture mellan massa olika företag som vet innanför investernätverk. Och de tillsammans har sagt, okej, nu måste vi liksom förstå detta med digitalisering, där AI är ju Big Data Analytics och så vidare en del av det. Hur kan vi lära från varandra? Så de har gått samman och verkligen haft det som ett mål. Så man säger allt från liksom det mindre till det stora ingrepp, ser man. Men det är vissa andra företag som liksom är, nej, det är inte för mig ännu, jag vet inte var jag ska börja. Så det är svårt att säga det som ett, men det är ju som du sa, det är mycket pengar som kommer in, mycket intresse. Mycket hype runt det. Min uppfattning när jag träffar företag som vill använda AI, det är att om man tittar på en av stora företag, ett större företag, alla sitter och funderar på det. Alla har det på agenda. Det är ett väldigt, väldigt stort steg att gå från att ha på agenda till att verkligen börja göra det. Det är ett gigantiskt steg där med, liksom. Hur ska man börja? Liksom? Det är ganska helt nytt. Man vet inte om man ska diska frågan och man har inte intern kompetens. Vill man ta in andra folk så vet man inte hur de här personerna ser ut heller. Så det är ett väldigt, väldigt stort steg. Men det är på agenda. Folk har förstått att det här kommer komma. Vi har ju lyckats få det nationella AI-centret i Sverige till Lindholmen. Kommer att vara invigning av det senare i höst. Och där är intresset från företagen i Västsverige jättestort för att få vara med. Så att det finns verkligen stort intresse för att lära sig och vara med i den här utvecklingen då. Men jag skulle vilja ställa en annan fråga. Det här med tajmingen och att komma in och jobba med AI. Kan man säga att det är för tidigt för någon bransch att börja jobba med AI? Eller är det liksom dags att hoppa på tåget för alla? Generellt så är det för säkert någon enstaka bransch, men generellt så är det, nej, det är inte för tidigt. Utan det finns jättemycket teknik som fungerar här och nu, liksom, så, men det finns vissa tillämpningar som inte är kanske mogna. Men det finns jättemycket saker att göra med beprövad teknik. Vad säger du, Robin? Nej, jag säger att man ska ju titta runt och säga, vad finns det för möjligheter? Det är aldrig för tidigt. Varför ska man inte vara den första? Kanske ingen andra har gjort det, men det finns ju jättemånga problem som är företagande som är hjälpa detta. Så i min värld, det är aldrig för tidigt. Det beror på hur man definierar det. Man behöver inte satsa för fullt, men man kan i alla fall börja med det som små program runt det. Få upp kompetens bland medarbetare. Alltså antingen via en sån, ja, det är säkert flera anställda hos olika företag som har den kompetensen, som gärna vill visa upp det. Gör det en möjlighet för folk att liksom visa upp vad de kan inför företaget. Eller gå en sån, ta en sån online-kurs, en MOOC. Det finns hur många som helst där ute som är gratis, som folk i ett företag kan gå tillsammans och lära ihop. Så jag tror att det handlar om liksom nyfikenhet och kompetensförhöjning. Att alla kan ju jobba med det. Så jag skulle säga att det är aldrig för tidigt. Det är heller att det är inte för sent, men det är ju ett jättebra tidpunkt att börja. Man ska börja rättskola. Typ en pilot. Ja. Man skapar lite kärntrupp. Man gör en pilot. Blir fel så gör man om det. Blir rätt så visar man de andra. Så får mer folk på tåget. Detta är egentligen inte teknik. Det är teknik. Men det är egentligen att man måste få in det. Mentalitet liksom. För det är gammal teknik. Det har funnits en 50-talet där liksom. Men det är viktigt att se på organisationen med på det liksom. Det är största utmaningen. Tekniken är utmaningen. Det finns. Det funkar liksom. Det funkar. Du måste få med människorna. Men Anders, du säger börja med en pilot eller någonting sådär. Kan du ge lite bredare exempel på en approach som du har sett fungerar? Och gärna du också, Robin, i när man liksom börjar med artificiell intelligens. Ja, jag kan börja med det stora små företag. Ja. Det som inte funkar liksom, det är att man blir så oerhört AI-fokuserad. Så att det AI är det primära. Så man tar fram något coolt som egentligen inte löser något problem i företaget. Man tar fram någon algoritm som kan se vilken färg det är på ett kort, exempel. Men så har ingen nytta av det. Man ska se man ska göra en pilot och ska man titta, vad har vi problem egentligen? Vad kan lösa någonting? Och sen kan man titta på AI. Och kan AI hjälpa till? Och så gör man en pilot där man skapar en kärntrupp i företaget och så funkar det och så presenterar man liksom och får man med folk åt det. Men fokusera inte på AI bara, utan det är business. Alltså. Det är lätt att skriva ett stöd för business. Vad
säger du? Ja. Alltså jag följer med, eller jag håller med. Jag tycker att ja, det blir så mycket teknikfokus, och det som verkligen det handlar om kunden och vad är det för behov, problem som kunden har. Hur ska man liksom tänka runt om vi har detta problem, hur ska vi använda tekniken för att hjälpa oss att lösa det problemet? Det kanske inte är AI, kanske är någonting helt annat. Så jag tror det är många, jag vet inte hur många vi har jobbat med design thinking. Men som jobbar med design thinking. Ja, lite. Nu är jag här. Får hålla upp handen, för då kan ni få frågor i pausen eller efteråt. Men design thinking, det är verkligen någonting som man sätter kunden i fokus och säger, vad är ju behovet? Vad är problemet? Men först man ska definiera problemet. Vad är problemet kunden har, istället för att hoppa på lösning på en gång? Så här tror jag det handlar om att liksom verkligen säga, vad, alltså våra kunder, vad är det de största problem vi har? Så måste man eftertänka, men vad har vi data? Kanske du har ett jättestort problem och ska försöka lösa, men för vi har inte den här data. Och ihåg att Linus pratade om att man ska ha data, man ska träna upp den. Om du inte har den, men inte kan få det på marknaden, så måste man säga, har vi den där, dessa data för att kunna träna upp den? Så det är så här två grejer som man ska tänka på. Vad är det för behov kund? Och så har vi den här data, potentiell tillgång till det. Så vi har, för måste ha de underliggande brickor innan man kan börja också. Men om man ser, det är ju väldigt insiktsfullt och jag håller helt med. Men hur, om man inte har data, liksom, ska man ge upp då? Eller vad tycker ni, hur ska man närma sig detta i så fall? Ja, alla följer sig på data. Ja, men det är bara att titta på, alla följer sig på textdata. Kundenkäter, mail, alltså det finns, alltså det, alla företag har data på något sätt. Så du tyckte det var en dålig fråga? Till exempel ett bra företag har data, men generellt har alla företag sitter med stora Excel-ark med kundundersökningar som bara är texter. Kan du inte få upp den, kan du göra den till en pie chart, så är det ostrukturerat, du har ingen aning. Och där finns det sanningar för att kunna säga vad de vill ha eller vad de är missnöjda med, men du kan inte få ut det. Du kan inte få ut det, för det är för mycket. Klart, har du ett spreadsheet med 10 rader, det är klart du kan se gå igen själv. Men har du då liksom 10 års data bak i tiden, det är liksom 1000 personer som har sagt någonting, så du kan inte få ut någonting. Så de sitter på data. Så det behöver inte vara coola saker, att det är massa internet och things saker eller sånt där. Det är mail, kundenkäter, det är mycket som helst. Mm. 70% av alla företag, dataföretag, det är text. På det ämnet lite då, data eller inte data. Robin, du har ju precis sökt pengar, vet jag, för ett projekt. Håller på, väntar på svar. Som handlar om att använda artificiell intelligens i management och styrelsearbete, om jag förstår det. Kan du berätta lite mer om det? Ja. Det vi gör nu är att vi försöker få, ja, vi har lagt in en sån ansökan till Vinnova, just om AI och corporate governance. För det är många som liksom letar på problem här nere, liksom ut på, liksom på golvet eller liksom med kunden. Men det vi tittar på, vad händer med styrelser? Hur ska liksom styrelser tänka runt arbetsfrågor? Jättemånga legala etiska frågor som dyker upp med detta här. Så hur ska styrelser faktiskt tänka runt detta? Det finns ju 4 olika områden vi kommer att titta på. Bland annat processes, tasks, value creation och competences. Så tanken är ju att vi ska, ja, jobba med olika styrelser för att se hur de tänker runt det. Vad finns det för, till exempel om för en ting som man gör är att man tränar upp data. Och du kan träna data, det blir tränat efter, ut efter våra egna liksom, syn på ting. Så det här kommer en etisk fråga. Det var ju en studie på MIT som tränat upp data på liksom en algoritm att alltså tolka ett bild. En ting hade gjort på, liksom, de hade tränat upp det på data som var väldigt godartigt data. Den andra algoritmen hade blivit tränat upp på the darknet. Och när de visade fram ett bild, den som hade den godartade data, ja, det var en sån vas med fina blomster och sådär. Den som hade blivit tränat upp på den darknet, det var ett mord, det var någon som hade dräpt någon med en pistol. Här var samma data, men gav 2 olika svar. Så här är en utmaning. Du kan ha data, du kan ha liksom algoritmer, men du måste tänka efter hur man tränar upp det. För vi programmerar in mycket av vår liksom syn på livet, vad är det in i dessa data, eller i den algoritmen. Så som styrelse, hur ska man hantera det? Alltså om en liksom
du har ju ett program som gör att det ger fel svar till någonting. Varifrån kommer? Vem är det som har ansvar för det? Är det styrelse? Är det den programmerare? Är det data? Varifrån data kom från? Är det liksom denna tillämpningar? Det är många olika frågor. Och så det är det vi försöker att liksom rädda ut. Och det är helt nytt ämne egentligen eftersom det har kommit så fort. Så. Mm. Och det temat finns ju också i den här undersökningen. Där det är en vanlig idé som vi har att om vi bygger AI så behöver vi inte få med oss våra fördomar in i beslutsprocessen. Där finns det ju ett exempel då där man har tittat på en ansiktsigenkänningsteknologi som visar sig vara jättebra på att identifiera medelålders vita män som ser ut som ingenjörer och inte lika bra alls då på att identifiera kvinnor med mörkare hudfärg. Så att vi som ingenjörer bygger in våra fördomar i teknologin, fast idén och tanken är att vi inte ska göra det. Här finns det utmaningar att jobba vidare. Annars jag vill ställa en fråga till dig också. Ni på Tenfifty bygger ju superspännande AI-lösningar här i Göteborg. Och det är väldigt mycket hemlighetsmakeri. Men kan du berätta om någonting konkret case som vi kan få höra lite mer om? Absolut. Vi har byggt algoritm för Stenbulk har oljetanker som åker runt om världen. Där det gäller att ta beslut på att ha rätt plats. Nu så att du befinner bra position om 4-5-6 veckor. För då ska du ha nästa last sånt här liksom. Då ska man finnas på stället där det är två båtar med många laster då. Och då har man traders idag som sitter och ska ha en massa saker. Där. Men man kan inte ha rätt till mycket saker. Då har du utstoppat en algoritm där som egentligen då, du kan ha rätt tusentals saker liksom. För att egentligen ge input till de här båtarna, vilka lastlastar det. Så det insiktsfulla svaret finns där, var någonstans ja. Där det är high demand ja. Vid en viss tidpunkt. Det låter jätteenkelt, men det är väldigt många olika parametrar som påverkar. Mm. Vi har tagit fram ett system som en speech och text grej. Så fort det är här i Norden, ett program, till SVT lägger upp rapport eller kvart i fem veckor lägger upp sin sändning där, eller poddar. Så vi är där och plockar upp ljudfilen, stoppar in ett system, vi får ut text och kan då leverera textfilen från sändningen. Det var en skoj vi gjorde på TV, visade att när man tänker intervjuar Fredrik Reinfeldt, då säger man till Fredrik Reinfeldt och dyker upp en namnskylt bara här. Och då kunde man koppla på en OCR-regel så vi kunde läsa maskinellt så vi kunde se vad som stod där. Då. Mm. Så jag tror vi trycker ut 4000 timmar i månaden. Jag har byggt en chatbot för Stina Lang. Stina, precis. Nej, inte chatbot, men vi gjorde en mailbot. Så när folk mailar in och ställer frågor för att ta med hunden till Friksam. När jag stänger affärerna, ska jag printa ut biljetten vid två bilar. Där liksom. Finns det toaletter? Ja, exakt. Var ska jag parkera? Ja, det är, vilka frågor finns? Helt otroligt. Och det är ändå de här frågorna tar tid. För varje fråga kostar 100 kronor att svara på och de svarar bara under kontorstid och då har vi ett system som förstår frågan och vet vad svaret är och det skickar tillbaka. Och när inte vi på vår system förstår frågan så skickar vi upp det till deras avdelning istället och de svarar och så tittar vår system på det och de svarar okej, då vet vi. Så nu börjar vi ta med mer och mer med frågan. Och då kan de här människorna sitta då liksom och göra de här andra saker. Det finns mycket, mycket bra saker än svar på mejl. Ja, jag vet. Vi tittar lite på den här nu. Det är något slags väldigt svenskt resultat, det är inte det. Lagom i mitten. Den enda som halkar efter lite där är ljud och påverkan i styrelse och ledningsgrupp. Vill du ha datan sen? Ja, jättegärna. Om du vill vara med i studien också får ni gärna höra av er. Jag tänkte att vi skulle hoppa in i Menti igen, så upp med era telefoner. För att nu, när vi fortsätter diskussionen, så får ni lov att påverka vad det är vi ska diskutera för någonting. Antingen mer teknik och utveckling av AI och den biten. Eller också marknad. Då tänker jag både leverantörsmarknaden och kundmarknaden. Så att både tillgång och efterfrågan, så att säga, med att jobba med AI. Organisation, ledarskap, HR-frågor eller ekonomi, investering, AI, etc.
verkar få ett ganska tydligt svar. Vi gör så här, vi börjar med teknik och så kan vi kanske hoppa över på marknad också. Men fortsätt gärna och tryck in där. Jag skulle faktiskt vilja börja med att ställa frågan om det här med mystiken som omger den tekniska utvecklingen av AI. Vissa då, om vi tittar på dig lite Anders, påstår liksom i den kommersiella världen att det bara finns några tusen människor i världen som på riktigt kan utveckla de nya algoritmerna liksom för AI. Att det är så enormt svårt och komplext och mystiskt på något sätt, va? Det är inte för vem som helst det här. Och i den akademiska världen då, Robin, så höjs det röster om att en del AI-projekt är pseudovetenskapliga därför att man inte matematiskt kan visa liksom vad det är som händer när algoritmen utför en uppgift eller så. Vad har ni för bild av hur svårt och nischat liksom den tekniska delen av AI-utveckling är? Det är jättesvårt. Det var många frågor här, men liksom det är otroligt, det är svårt för oss att handla sakerna. Sen om det är 1000 eller 2000 eller om det är 10 000 kan handla sakerna, jag vet inte. Men att det är brist, det är det. Och, det är väldigt nischat det. Det är väldigt, väldigt nischat. Det känns som att, jag tycker det är lite obalans på det. Det är väldigt, väldigt mycket forskning som lägger på liksom på schackdatorer som ska slå någonting eller en dator kunna vinna i Go och sånt där. För jag tror inte nytta av det egentligen. Eller just det här att det kan identifiera om det är en skop eller fot, exempel. Så det är svårt det. Det är svårt det. Och det finns väldigt många skamma saker. Så i din bild så det är jättesvårt, men man lägger för mycket krut på någon slags grundforskning. Ja, ja. Lekstuga ja, grundforskning. Ja, men precis. Ja, men precis. Man öser sin pengar på det egentligen ganska... jag vet inte om det finns... Idag har vi AI, vi har något som narrow AI idag. Och det finns något som heter AGI, det är som generell AI. Och det är liksom... AI är ganska dum idag egentligen. Men man tror att man har generell AI idag som kanske kommer att komma 10-15 år egentligen. Som är oerhört mycket, mycket smartare. Mm. Är det de här delarna av intelligens som egentligen fattas idag som man måste liksom komma vidare med? Som inte bara är logik? Ja, men du sa liksom just det här att vad AI klarar egentligen. Just det. Den kan bara undvika två saker, men liksom, den kan inte resonera till exempel. Nej. Den kommer ju kunna göra det. Mm. Och då blir det oerhört starkt alltså. Så det är klart att forska mycket på det. Så man fokuserar väldigt mycket på det, de här framtidssakerna, där liksom, det finns så mycket grejer som funkar idag, som är stabila teknologier som liksom funkar till 10-15 år liksom. Men för lite människor för att jobba med lösningarna? Ja, ja. Robin, vad säger du? Alltså jag försöker stå här och försöker komma ihåg det företaget som har kämpat med detta. De behövde få en AI-kompetens och de verkligen kunde inte hitta det. Så, men kanske vi kan bara liksom utbilda nu av våra medarbetare istället. Och så de satte dem ihop, tog dem bort från jobbet i en månad och skickade dem iväg till en kurs. Kom de tillbaka och de var liksom klara för att de kunde, under tiden så jobbade de med alltså företagets utmaningar. Så de hade det var som applied learning och när de kom tillbaka de kände både företagets kultur, företagets mål och så vidare. Och de kände den där basgrunden till att kunna börja med AI i företaget. Så det var inte sådana att vi hittade ingenting. De tänkte men kanske vi kan alltså, approchera problemet från ett annat håll. Så det handlar om att man behöver inte ha den här tung kompetens för att göra detta här. Allting, för som man säger, det finns ju mycket man kan göra från i början som är små enkla saker. Så har du den här åt andra håll där, men det är väldigt nischade. En ting man ska tänka på, vi behöver den här datakapacitet också. För att kunna köra dessa stora mängder analys och så vidare. Och där har vi en utmaning tror jag. Grunden till att jag säger det, min far han är, jag måste nästan säga det på engelska, theoretical organic chemist. Så han jobbar med jättestora databaser och jättestora program där han liksom säger okej, om detta händer, vad händer om vad man håller på med i kemi. Och det han säger, vi klarar aldrig liksom, att kämpa, liksom, kriga, inte kriga, men så säger liksom, när vi ska skriva en papper,
här sitter vi i USA och har på ett universitet. Vi har inte denna kapacitet som Kina har till exempel. De har extremt mycket datakapacitet. Hur ska vi kunna konkurrera mot dem? När de har så mycket och här sitter vi. Så jag tror det är en stor utmaning som vi har. Hur vi kan liksom, ja. Så det är hans lösning. Han jobbar tillsammans med kineser. Så han drar dem över, de jobbar ihop. Och skriver jättebra paper. Så jag tror det är också, det är inte bara personen, men också det med det hårdvara som vi tillverkar. Kina satsar enormt med resurser och pengar på och liksom håller på att bli liksom en dominant spelare. Det är inget fel på det alltså, men det är relativt. Nej, och de har en stor fördel eftersom de har så mycket folk. Ja. De har så mycket data de kan träna ting på. Och det är också en utmaning. Anders, ni ligger ju i framkant inom vissa områden. Hur ser det ut med liksom teknikplattformar så på marknaden då? Och hur snabbt berörligt är det där med att liksom kunna någonting som du vill anställa in till? Ja, eller? Jag är ju egentligen mot teknikplattformar. Mm. De kommer säkert vara jättebra om 10 år. Men de är stela, de är dyra, de är liksom, det är omständigt. Man måste egentligen bygga egna saker liksom. Watson är den kändaste plattformen egentligen. Och nu börjar man prata om Watson-syndromet och Watson-problemet. Och sånt där, liksom. Det är, man har liksom öst in miljarder pengar för att kunna hitta det här lösa cancer. Det du tog upp förut att man skulle se cancerbild till exempel. Det löser inte. De som har löst det, de har byggt nischade specialanpassade system. Mm. Sin bråk till av pengarna. Det är liksom det är för klumpigt för liksom teknikutveckling är så det går så otroligt fort. Mm. Och de här stora teknikplattformarna, de hänger inte med i frys. Det är kolosser är det. Jag tror inte man fattar hur fort utvecklingen går egentligen. Vi har folk, vi lägger ju jättemycket på TechWatch. Kollar på source-grejer som kommer, papers, akademiska saker sånt där. Och vi hänger knappt med alltså. Och de här teknikplattformarna, de hänger inte med. Har ni ingen AI som gör det jobbet åt er? Vi har det som gör det och samlar ihop datan och sånt där. Herregud, han har inte klarat det. Men jag tror inte man fattar vilken utveckling det är. Alltså. Det är liksom, om man liksom tittar 10 år vad som har hänt liksom, så ser man grafen är jättemycket. Alltså. Men om man vänder om och tittar på den här framtiden så är det nästan, jag kommer från näsan i grafen. Alltså, det går så brant, det går så otroligt fort nu. Alltså. Men om ni inte tittar på plattformen, då jobbar ni mer med verktyg, antar jag? Verktyg, vi bygger inga verktyg, kund och sånt där. När vi gör projekt för ett företag så kanske allting själv, eller men ofta det. Vi vet bra open source saker, knyter ihop saker och ting, modellerar ihop det. Men det blir liksom en egen approach för det. Och då går det också väldigt fort, antar jag? Det går väldigt, väldigt fort. Det går väldigt, väldigt fort. Skulle vi jobba med också, kan inte det, men om vi skulle, det blir väldigt, väldigt långsamt och väldigt djupt blir det omständigt och det kommer inte funka. Sen ska vi tillsammans med molntjänster som Amazon och Google och Microsoft och IBM har liksom. Det är fantastiska. Du swipar in det som man går fram till en kreditkortsterminal. Du drar ett kort så kan du få tillgång till otroligt avancerade datorer och avancerade beräkningar. Svar på frågan. Svaret på frågan är väl att det går inte kanske så tydligt att svara på frågan, utan det är en... Jag skulle inte använda en färdig teknikplattform. Nej. Det går inte. Nej. Och de är väldigt stolta. Vi säger, titta här, detta kan vi göra på engelska. Titta, vi har chatbotar på engelska. Men vi bor i Sverige. Och det finns säkert 30-50 länder, städer i världen som är större än Sverige. Så de satt inte på svenska språket. Det är ju vår nisch, vi har ett system som förstår svenska eller nordiska språken. Mm. Men, ja. Om man pratar om liksom, tekniska begränsningar då, du nämnde Robin, data capacity. Och så utgår vi lite från vår egen, vi är inte USA, vi är inte Kina, utan är vi i Europa. Liksom. Ser man att det kan finnas tekniska begränsningar utifrån vår position för att de här liksom positiva framtidsvisionerna med AI ska bli begränsade? Alltså det handlar om samarbete, men vi har ju kapacitet att vi slår oss ihop, men då har du också detta här med GDPR som kommer in i tillägg.
om hur vi ska, liksom, vilket, alltså, tillgång ska vi ge till vår data. Så vi har också den liksom, ja, någonting som händer oss lite grann. Men jag tror att det finns ju massor möjligheter, men det handlar om att finna dem. Var finns den här data som vi kan eventuellt använda? Alla dessa open APIs eventuellt som vi kan också använda. För att få tillgång där vi lägger på andra utanför företag som kan få. För det som Anders sa, vi har ju egentligen jättemycket data i alla företag. Tänk att vi kan på någon måte liksom slå ihop det. För har vi en jättestor sån databank som vi kan ju träna på. Men det handlar om att sätta som, alltså, finna dessa här bra samarbete och säga vilket utmaningar ska vi jobba med, vilka problem och vilket ska vi gå mot. För jag menar, som man sa också i början, ja, här har vi en algoritm som liksom säger vilket färg det är, men behövs det? Det är det som är det första vi måste definiera, vilket problem vi ska lösa innan vi ska gå iväg med det här. Och det är det som är egentligen kanske det största utmaningen för alla en i vad är vårt största problem, eller största problem att gå efter. Mm. Robin, du är ändå management, liksom, expert. Och Anders, du är lite mer teknik. Inte management expert, jag tror. Nej. Jag är inte teknik expert. Men Robin, bra kombo. Ja. Har du någon teknisk fråga som du skulle vilja passa på att ställa till Anders? Ja, jag skulle gärna prata lite om open source. Om du kunde berätta lite grann om open source och vilket, alltså, om man är nyfiken på detta här. Du säger att ni använder det jättemycket. Alltså, var går man? Vad gör man? Finns det en sån plattform, alltså, som man kan gå till och som man laddar ner mjukvara? Eller kan du bara berätta lite grann om det? Det är en djungel, det. Och det finns ingen systematik egentligen. Så vi har fler källor där vi skannar av, där man presenterar open source. Vi följer open source utveckling. Vi följer väldigt mycket på vad akademiska världen har för någonting, utredningar och där. Och det är ett väldigt bra sätt för att se vad som kommer skall, till exempel. Och via det här så ser vi liksom att det har varit väldigt mycket fokus nu, till exempel på med AI, typ med självkörande bilar, bildinkänning. Men det kommer, nu ser man att det kommer en text. AI och text kommer ju, vi ser att det kommer i USA nu. Det var inte så man kunde se redan för 4-5 år sedan att AI kommer. Det kommer en jättetext av. Men det är svårt. Men finns det en sån bra, alltså, mjukvaruplattform, till exempel GitHub eller någonting sånt som man... Ja, GitHub är en jättebra, men det är inte bara det, utan problemet med open source, det finns ju, det kommer hur mycket som helst, men det är bara 2% som är bra. Det är där som många, exempel, företag som anammar detta själva, det är att man går på fel spår, och det är så lätt att få fel spår, alltså. Så. Men ett taktik som många företag gör är att de liksom har en av deras programmerare in i dessa öppen källkod-nätverkarna. För att kunna liksom, navigera och se vad är det som är bra och vad som är mindre bra och jobbar där. Är det någonting som du kan förslå? Nej, jag önskar att det var så. Vi kanske ska ta fram det. Vi kan sälja till dig. Men man måste ha sin koll på vad som är bra, faktiskt. Har vi någon teknik? Kan inte jag få ställa en fråga till Robin? Kan inte jag få motsvarande? Jo. Ja. Sen kan jag få fråga publiken. Så kan ni fundera lite om ni har någon fråga på teknikspåret, helt enkelt. Ja. För om vi tar 100 AI-projekt som misslyckas, säger vi, så kommer de i 95% fall inte bero på tekniken, utan det kommer bero på management, organisation. Hur får man ett företag att liksom... För det är inte teknik som problemet egentligen, utan det är liksom, hur ska man liksom kunna få företag, liksom, att hela företaget, från den som jag har på golvet till den som sitter i ledningen. Det är där tror jag problemet är. Alltså, det är ju, vi diskuterade lite grann innan, så det är bra att du ställer den frågan. Jag tycker att, alltså, detta är ju bara ännu en av många, många tekniker. Men varje teknik, det handlar om, det är inte om tekniken. Det handlar om, precis som du säger, det är som alltså ledning och kultur. Vad är det för kultur? Är man öppen för att pröva på ting? Är man öppen för att experimentera med ting och testa och fråga? Ja, men detta här, hur skulle vi kunna använda detta? Har vi ett problem eller ni liksom, mot att kunna applicera detta på? Eller har vi inte det? Det handlar om att få upp en diskussion i företaget, liksom man är nyfiken. Och det märker att många företag, de är rädda för det, för de vill inte visa upp, jag inte kan detta här. Men det är helt okej. Det handlar om kultur. Är man öppen? Vill man dela med sig? Vill man ställa frågor? Vill man liksom läka? Ja, tänk, ta en sån läka eftermiddag. Hur skulle vi bjuda in nu studenter? Från liksom Chalmers eller någon annanstans. Så kom in och läk med oss. Här är en mini-hackathon hos er.
här har vi massa data, vad har ni för liksom, förslag, kan vi jobba ihop på detta här? Men det hela handlar om liksom ledning. Om ledningen inte ser någon sense of urgency runt detta, det kommer inte hända någonting egentligen. Du kan ha ju massa bottom up, men det som händer om ledningen inte liksom säger ja, detta här prövar vi på, vi uppmuntrar detta här, då sticker många av dessa folk till andra företag om de inte får liksom detta här möjlighet att visa upp vad man kan och dela med sig. Så det handlar mycket om detta kultur. Är man öppen, är man nyfiken, vill man pröva, vill man testa? Det blir, alltså nu är vi, we're living in beta också. Det handlar om att bara pröva på saker. Inte vara rädd. Och det är det som jag tror att det är en av de största utmaningarna. Mm. Mm. Har vi någon fråga? Inför USA-valet så påstod man ju att när man hade gjort 70 inlägg på Facebook så visste de vad man skulle rösta på. Nu är det snart val i Sverige. Jag har gjort några sådana här kompasser. Jag har ingen aning om vad jag ska rösta på. Finns det någon enkel bra bot som kan analysera de texterna jag har skrivit i mina mejl och mina inlägg? Så jag kan få ett bra svar på vad jag ska rösta på. Det borde vara ganska enkelt. Ja, nej. Det är val på söndag, men knappt en vecka. Ja. Nej, jag tror inte det är det faktiskt. Nej, ingen måste samla ihop allt det där, inte som jag sitter för. Man sitter alla med valkompassen, man sitter alla sånt där. Liksom, men... Då måste vi först ta... Men jag vet inte om man får man göra så ens. Jag vet inte... Att jag gör själv. Att jag själv, ja, okej. Okay. Jag får det, analysera min text och mina inlägg och det jag har på min orddator och mina mejl. Det borde göra om 4 år, borde jag göra det igen. Nej, jag vet ingen bra grej. Jag vet, valkompassen vet jag bara, men som samlar upp allting, det vet jag faktiskt inte. Bra idé. Men du vet att då måste vi ha insiktsfulla svar. Ja. Och det kan vara ett problem med de partierna som vi har idag, att det kan vara svårt att fiska ut det. För det måste gå ut och analysera allt det som de säger och alla deras texter på det som kunde eventuellt göra den där matchen. Den är då en fråga. En bra fråga. Nej, det var du. Vi håller meetup, teknik meetup, så machine learning meetup, sånt där, för propellerhattar. Jag tänkte, för det är en jättebra fråga, gå på, alltså, hur finns det? Vem av er har varit på en meetup i Göteborg? Och det ska företag skicka sina programmerare till meetups. Man måste börja så. Inte bara programmerare, de som är nyfikna. Man, det är egentligen think big, do small step, but fucking do it. Liksom. Man måste göra, man kan inte stå still. Annars är det en konkurrent det, och då är det... Och hur finner man ut om dessa meetups? Jag tänkte, hur finner man ut om inte googlar man, för de som inte har varit det på finns, det hitta. Finns någon meetup för snabbt när det går ut sånt där. Och vi har hållit 2-3 gånger vi har hållit meetups, men man måste hänga på låset för det blir fullt efter 5-6 minuter. Du kan också bara googla det finns site online. Ja. Nu tar vi frågan. Ja. Det här är ju fortfarande väldigt svårt att ta på. För ett litet företag som inte har massa programmerare och så vidare, vad är AI? Är det alltid en algoritm? Vad är det för någonting? AI är ju på något sätt, det är ju ändå något system som löser en uppgift. Mm. Sen är det algoritm, eller vad? Det är väl en algoritm. Men kan man köpa det? Alltså, i vissa fall kan du ju köpa det. Du kan ju, det finns ju då bokföringsappar där du kan bara ta kort på din faktura så löser allt det sånt där liksom. Det är typ en gratis. Det är någon algoritm i botten som kan ta faktura och sånt där. Så liksom det finns ju hela skalan till att det är gratis och jätteenkelt. Du har ett insteg på 5 minuter till att du kanske håller på i 2 år eller någonting. Så det finns ju hela skalan på något sätt. Men ja, det finns grejer. Det finns massvis faktiskt av off-the-shelf-grejer som är, du ska inte stå och göra reklam för något, men x.ai till exempel tycker jag är väldigt smidigt. Det är en liten e-postadress som man lägger med i alla konversationer med en annan person där man ska boka ett möte. Så tar en bot över att hitta en spot i din kalender som är ledig och som passar den andra personen också och bokar in alltihopa det där utan att du behöver liksom bry dig om det. Det är bara att liksom köpa idag och implementera i sitt företag. Så har man börjat med AI. Det finns jättemånga olika sådär, enkla nischade små uppgifter som man kan köpa från hyllan idag. Också. Men jag tycker man ska bruka studenterna. Vi vill gärna ha riktiga uppdrag. Tänk på alla studenter som finns där ute. Det behöver inte vara i Göteborg, det kan vara var som helst i världen också.
studenter liksom, de vill gärna ha tillgång till data, någonting att jobba med. Så men här finns en alltså, fantastisk resurs. Och det är också ett bra sätt att göra en sån rekrytering. Alltså, det är en form för anställningsintervju och ge nu en student ett uppdrag och säga hur löser de det? Så jag vill bara liksom göra lite plugg för studenter som kommer från akademi. Vi har ju New Minds här i Göteborg som gör AI-akademier för studenter över, från hela landet. Riktade mot företagen. New Minds, jätteduktiga på det. Vi hade en fråga där. Ja, det var egentligen lite på samma spår. Vad är de lägst hängande frukterna för små och medelstora företag idag? Om man inte har 15 miljoner att satsa på detta, om man inte har sina egna programmerare utan man har snarare 150 000. Och så finns det då de traditionella frågeställningarna givetvis inom marknadsföring och ekonomi och så vidare. Men, ja. Alltså det behöver inte vara dyrt och komplext, men någonstans, så vi kör ju, jag tycker man ska köra upp en workshop på bolaget liksom, där man ska få ihop teknik och man ska få business. Och så pratar man förstår de här behoven vi har, de här problemen har vi, detta är ju vad kunder gör faktiskt är bättre, som identifierar problemen. Och sen tittar man, ja, vi har den här datan, och den här datan saknar, men det finns att tillgå liksom. För att se just det, okej, och så tar man en pilot på en enkel grej till exempel. Man gör en algoritm, man fick lösa det här, vi ska liksom i förväg kunna identifiera klagomål till exempel. Men man ska utgå från business. Ja. Man ska inte göra något bara för att det är coolt med AI. Utan försök skapa en kärntrupp i bolaget. Men man måste ha med det. Och det är som problemet idag för företag är att man har inte den. Man kan identifiera vilken data man har internt. Och du kan identifiera vilka problem du har. Men du vet ju inte utifrån AI vad som är bleeding edge och leading edge. Liksom det är där, och där måste du ha en ex. Det är ingen anställd. Det är jättesvårt det. För de här personerna, de är inte vanliga programmerare, de är konstnärer. Och konstnärer, vi jobbar med andra konstnärer. Så även du identifierar den perfekt så kommer han aldrig börja hos er. För att han vill jobba med andra som är konstnärer. För en liksom fråga från mig då på det temat. Mm. Och så tänker vi lite in i framtiden nu då. Är det så att AI inte är en del av IT-avdelningen? Nej, det är inte det. Det är inte det. Egentligen är det inte det, men man behöver IT-avdelningen. Men jag tycker inte IT ska äga frågan. IT-avdelningen är ju egentligen, deras roll är ju egentligen att drifta och underhålla befintliga saker sånt där och ha en väldigt viktig roll för en gatekeeper mot nya saker egentligen. Det är oerhört viktigt. Tråkigt man säljer, men det är viktigt att man tar in vad som helst. AI ligger ju under digitaliseringen. Och jag tycker inte den ska vara ägd av IT, men IT är en viktig resurs. Mm. Och här tror jag många det är svårt det, för det är liksom, då måste man egentligen skapa en helt ny avdelning egentligen. Vem ska äga konstnärerna? Ja, det är den nya avdelningen på något sätt. Den nya avdelningen egentligen, men som behöver stöd från IT. Mm. Men det blir väldigt lätt att man lägger dem IT, för liksom, för det, och här är en utmaning är det. Jag skulle nog vilja att man ska försöka nästan decentralisera det till att göra liksom en egen avdelning på något sätt. Robin, har du någon annan syn på organisationsfrågan? Alltså, just ägarskap, jag gillar inte ordet ägarskap på något sätt. Det är ju liksom, det är någonting sånt att det bör vara alldeles ansvar också. Men det är en just nu är en egen avdelning, det är bra för man sätter ju då fokus på det man vill. Det här, vi satsar på detta, på tillbaka till den där, om man liksom, om ledningen verkligen vill detta här, och det är ett sätt att visa upp, nu satsar vi på detta, vi skapar en egen avdelning, vi sätter inte ut det under någonting annat. Så det är liksom visst ett tecken eller ett signal till företag, detta här satsar vi på. Så det också beror på var, alltså, i vilket sträckning man vill, att, alltså, takten och kultur och så vidare som man vill med detta här. Vissa kanske säger, nej men det är inte så viktigt just nu, så de lägger det kanske, ja, någonstans. Men samtidigt IT, jag tycker att vad är IT för någonting? Och där också tycker jag att vi måste bryta det på något sätt. För jag menar, det är ju IT, ja, informationsteknologi. Men det är ju för min del, det handlar om hur man ska förbättra den här hela, liksom, hela flödet. Tänk utifrån kunden.
vad det kunden vill ha igen. Och så kanske inte tänka om hur vi organiserar det. Vissa företag som bryter upp och de har inte sådana IT och salg och så vidare. De hellre tänker kunden och har sådana öppna forum där. Okej, vad är det för problem kunden har? Så kastar de ut problem och så får komma ihop med olika kompetenser. Och så där. Jag tänker på något sätt att vi sitter fast i vårt hierarkiska schema. Och det jag ser i forskning att det, vem är det som säger att det måste vara så här? Vi kan vara decentraliserade, distribuerade nätverksorganisationer som kanske inte har den här traditionella hierarkiska organisationen. Så det är också det handlar om att ta ett steg tillbaka och tänka vilken typ av organisation ska vi ha? Men realiteten är ju egentligen, alltså, om man ska vara hård här, så realiteten är ju inte om man ska satsa på AI eller inte, utan det är egentligen vad ska jag göra med AI? För det är ju så att alltså, det är, om man ska vara hård så är det computer die, alltså. Det är det. Det är den nya elektriciteten. Ja, men om vi tar elektriciteten som exempel då. Vi säger att pressbyrån, vi struntar med elektriciteten. Det är klart bra utan det. Mm. Och det är så, eller det funkar inte. För du har 7-Eleven och elektricitet. Och det är så faktiskt. Det är en så otroligt stor game changer det här med AI. Och det kanske inte idag eller imorgon. Men de som är tagna på taget om 5 år, det kommer ju bli omsprungna, så det bara springer om. Men det ska jag också säga, jag håller med. Men samtidigt jag tycker vi också sitter fast i den här, vi måste göra allting själv. Tänk heller liksom, kanske det är ett företag jag kan samarbeta med, gå ihop med. Alltså titta på kombin som jag började prata om. Hur de har slagit ihop, och där har de folk som jobbar ihop med all, de har sina alltså, teknikteam, sin AI-team tillsammans. Så det är inte ett företag som har ju dansat, men det är 23 eller 24 företag som ihop har olika liksom, folk som jobbar med AI. Kombin. Så jag tror att det handlar om detta, att tänka annorlunda, inte göra sånt som man alltid har gjort, men ta den chansen att tänka nytt. Ja. Vilka företag skulle jag vilja samarbeta med? Kanske de kommer med ett helt annat liksom, syn på kunden. Eller, jag tror att jag jobbar mycket med scenariotänkande när jag är ute och föreläser strategi. Det är att försöka få folk att tänka, sätta er framåt 10-15 år. Hur ser vår bransch ut? Vad är det för kundbehov som finns? Vad är det för problem vi ska lösa? Och tänka efter, okej, om vi har ett sånt behov, eller vilket företag skulle jag eventuellt gå ihop med för att lösa det på ett bättre sätt än det vi gör idag? Så det är där man ska börja. Tänk en sån. Liksom, vilket företag eventuellt kan vi jobba ihop med? För sitt inte där och försöka lösa det själv. Jag tror vi sitter lite för fast i den här tankesätt. För Västsverige och kanske handskammaren här, så skulle man kanske göra en kopia på kombien. Ja, det skulle jag vet, där man liksom har, jag tror det har varit en jättebra idé alltså. Där man kunde få upp experter från en panel liksom för hela Västsverige. Det tror jag, det är en uppdrag för Västra samtliga. Det är jättebra idé faktiskt. Ja, det är jättebra idé. Jag skulle vilja hålla fast vid det här med kunden ett litet ögonblick. Vi kommer att ha tid att ställa fler frågor från er publiken. Men jag tänkte vi skulle halka in lite på marknad, kunder, partners, stapeln. Och just hålla kvar det där med kunder. För vi, det är ju helt riktigt att titta på kundens behov och utgå ifrån det. Och liksom det är där man ska börja på något sätt. Men hur ser ni att marknadens känslomässiga läge är kring att bli serverad AI? Nu blir du AI-utredd här som kund, eller liksom, nu får du en produkt som är innehåller AI eller liknande då. Vad är liksom, hur är stämningen? Pratar du kunden eller pratar du kundens kund? Gärna kundens kund, tror jag. Vi börjar med konsumentmarknaden. Jag tror det speglar, här sitter kundens kund. Och här liksom, generellt tror jag folk är ganska oroliga för AI. För man får ju bilden, alltså den bild man får av AI, det är ju egentligen via filmindustrin. Du visar förut mördarrobotar och du ser artiklar om alla jobb som försvinner. Så jag tror folk kunde ha det lite har ett osäkert ut som AI. Det tror jag. Du borde kanske gjort en mentometerundersökning av det, för jag tror detta speglar sig samhället säkert. Ja, kan vi göra nästa gång. Det kommer fler tillfällen, Robin. Jo, men samtidigt, alltså, vi tänker på vår dagliga liv, hur mycket vi använder utan att vi egentligen tänker på det. Alla appen i telefonen, men om jag ska ta en Uber eller någonting sånt, alltså, det är ju otroligt, eller Google Maps eller alltså, Waze till exempel. Allt detta är ju baserat på detta. Och det är health apps och allt som man använder. Så jag menar, det är ju redan idag vi är otroligt liksom, styrd av algoritmer.
alltså alla dessa sociala medier online, Facebook och dessa andra, hur de styr in dig i vissa saker och ting. Så jag menar, vi är ju redan där idag, tycker jag, där vi liksom använder det mycket, men alltså, there's no turning back om du inte totalt går off the grid, som jag känner vissa folk som gör. Men det handlar om, alltså, detta är rädsla. Och än så länge, det har inte varit så många stora liksom, skräckhistorier egentligen. Men alltså, det, jag tycker att det, media har ju så stort ansvar. Och det är liksom, de vill gärna sälja mer, så får vi upp detta här. Men tanken är liksom, samtidigt, vi tänker hur mycket vi använder det för det goda. Men däremot, jag tycker att man ska tänka efter. Alltså egentligen, vem ska få tillgång till min data eller inte? Men samtidigt kan jag säga att jag lyssnade på en podcast för några år sedan av en professor på Stanford, en forskare där, pratade om databaser. Han säger, själv om du inte är i databasen, du säger du vill inte vara med, så du ger inte bort din data, du är fortfarande med i databasen. För det finns ju olika nätverksgrejer som säger att själv om jag inte delar med mig, om alla andra i mitt nätverk delar med sig sin data, så kommer jag med ändå. Så det är ju också det där, alltså den är, det blir en vägning hela tiden, det är inte rätt eller fel svar, det var personligt man tänker om man ska dela eller inte, men samtidigt man ska tänka efter, ja, ah, du har ju, du är med nästan om du inte är, om du, ja, säger du inte behöver med. Om man går in på business to business kunder istället då, hur är det, styrs man mest av jädrar vilken opportunity, eller är det fear of missing out liksom? Hur är känslorna på business to business sida? Alltså, nu kommer jag ju i kontakt med väldigt typ speciella business. Jag kommer i kontakt med dem som är satsa. Ja, just det. Så de har redan gjort. Men varför vill de satsa? Är det för att de är rädda eller är det för att de är glada? Ja, men både och är de. Alltså, de har förstått att det här, vi måste göra det här. Alltså, de har problem som måste lösas. Så antingen de inte kan göra idag eller så som performar dåligt för det är för mycket data. Men jag kommer i kontakt med folk som har bestämt sig. Så de är generellt häppiga, de är oerhört glada när man ser vad man kan göra med AI. Och speciellt nu i början, jag tror vi kommer se väldigt mycket nu framöver, när människan jobbar ihop med AI. Liksom att idag kanske företaget, fem personer kan hantera fem ärenden i veckan. Ihop med AI kan vi göra 500 ärenden om dagen kanske. Men människan behövs fortfarande då, fast du kan performa så mycket bättre. Och de mesta människor behöver inte sitta och göra de här tråkiga sakerna, utan kan göra det som är roligt och kreativt och allt sånt där. Liksom. Så AI kommer ju, det är positivt. Robin, vad är din bild av de professionella så att säga, kunderna? Ja, det är ju alltså detta med B2B, alltså det jag ser att många företag, nu finns det möjlighet att verkligen alltså, gå hela vägen till kunden, alltså slutkunden. Och en del företag B2B som säger, okej, okay, hur kan jag egentligen få data om slutkunden? För det underlättar att jag får mycket bättre förståelse. Än så många pratar om det är Schindler, denna, alltså hissarna. Och det de gör, de försöker säga, okej, okay, kunderna, det är så jättestora skyskrapor i olika delar av världen. Hur kan jag förbättra liksom, flödet av individerna genom ett stad i dessa skyskraporna? Så de har ju en app i telefon på slutkunden. Så det vill säga att när jag går in i en sån byggnad som är 30, vad heter det, våningar högt, den dirigerar mig direkt till den där hissen som tar mig upp snabbast istället för att stå där och vänta. På det sättet försöker de att förstå, alltså få mer data från kunden för att få ännu mer förståelse för hur de ska förbättra sina produkter. Så där säger en del företag, här finns det möjlighet att verkligen få den här tillgång till, alltså du behöver inte ha den emellan kunden, alltså din första kund, men du kan gå hela vägen B2B till C. Och det finns en stor möjlighet. Och en del företag i olika branscher då försöker sätta upp dessa plattformarna. Det är plattformar liksom, i farmaceutiska, alltså GE till exempel, det är Predix. Stora plattformar data som de försöker koppla ihop allt till. Och där finns det ju också en möjlighet för företag att säga, okej, vad finns det för olika plattformar där ute som jag kan eventuellt tillkoppla mig till i vår bransch? För att få tillgång till andra data, men också att jag kan få en, alltså, vara en del av det där nätverket eller ekosystem. Nu har jag två frågor, en till er var. Och sen så tänkte jag att vi fortsätter med lite frågor från publiken innan vi rundar av. Då börjar jag med dig, Anders. Tack. Hur blir man en bra beställare?
För AI-projekt menar du? Ja, precis. Ja, precis. Jag skulle nog... jag skulle börjat med att samla upp, skapa en kärntrupp på bolaget. För att liksom förstå vilka problem och utmaningar har egentligen. Så man ska först veta vad man vill ha löst på något sätt. Mm. Och sen börjar man liksom prata med... Man måste ta en extra hjälp. Men man måste veta vad man vill från början på något sätt. Vilka problem liksom. Vi kommer i kontakt med så många företag som egentligen har kört vilse tanken att de lade in AI och glömmer av sitt problem egentligen. Så identifiera den problem först och sen se vilken data du har och sen ska man börja fundera på vad man ska göra AI. Men hur tekniskt kunnig som beställare behöver man vara? Man behöver vara, alltså så här är det, vi kör workshop med kunder. Och det ska finnas tre kompetenser i det rummet. Det ska finnas, man ska fatta sin business. Vad konkurrent gör, vad man själv gör, hur marknaden funkar. Så ska du ha någon som har dataförståelse internt. Och ska du kunna ha någon som kan AI och prata med. Kör man som workshop så kommer man fram med de här låthängande frukterna. Då får man fram de här låthängande frukterna. Vi kan dra igång en liten pilot. För det löser verkligen problem. Vi har faktiskt data så det blir inte så stort projekt. Då blir man bra beställare. Men se på den verksamheten först. Robin. Vad bör management tänka på innan man allierar sig med någon extern AI-expert? Det är en jättebra fråga. Alltså det tror jag också kommer tillbaka till, vilket problem är det man vill ha löst? Om det är problem som har en kund eller problem med liksom FAU eller någonting annat, då ska man tänka efter, är det här som jobbar med detta, är det det typ av problem de kan eller inte kan? Det samma som om du ska gå till en läkare, du går inte till en hjärtkirurg om du ska ha liksom en hudgrej. Att det handlar om liksom, vad är det för problem jag ska lösa och vem är ju bra på det. Samtidigt ska man också tänka sig alltså, man ska säga hur de jobbar. Alltså på vilket sätt, vem som helst man ska liksom slå ihop med och jobba med. Det handlar om värderingar och kultur också. Det beror på vilket utsträckning du ska jobba med. Så bara för att lite pilot eller du tänker, liksom, kanske du tänker liksom, det blir en längre samarbete. Man tänker, okej, vår värderingar, vår kultur, funkar det ihop eller inte? För om de var helt liksom andra värderingar än ditt eget företag har, då kommer det inte gå heller. Så det är där man ska börja. Så det är egentligen en ganska traditionell approach på båda håll till att jobba med en partner. Nu så öppnar vi upp för lite frågor. Kan man ta på vilket område som helst, tänker jag den sista stunden här. Där har vi en. Konstnärer, fast inte ser ut som konstnärer i nuvarande status. Hur kan man lyfta fram sådant i de organisationerna? För jag tror man måste. Vi sitter väldigt låsta i våra organisationer. Ja, det gör det. Och jag tror på något sätt att ni är en egen fiende på något sätt. Om jag jobbat hos er och hade bestämt så har jag skapat ett litet företag i företaget. Man måste göra det. Det går liksom inte att dra igång det här, för det finns så mycket teknikskuld och problem och alliansen där. Man måste skapa ett miniföretag i företaget. Jag skulle bekräfta det. Det är det man ser som lyckas, att man startar någonting. Ja. Alltså ett litet, alltså antingen. Det är där företag, jag är inte så känt med Göteborg ännu, men i Stockholm finns det många sådana tech hubs och startup spaces och co-working spaces. Det är många, alltså, som en startup sitter och en del företag sätter ut en eller två personer som sitter där och bara är i diskussioner med de där startup-företag som håller på med AI. Troligt vad som kommer ut av det också. Så det finns olika sätt, men så är det oftast det måste vara utanför liksom, det traditionella företag. Det är svårt. Sen är ett annat problem liksom att om man tar en jämförelse, liksom, vi går från segbåtar till ångbåtar kan man säga på något sätt. Och det finns så många personer inom ett stort företag som bara kan segbåtar. Och, liksom, och du vet, de kommer motståndare till att börja prata om ångbåtar liksom. Och det är jättesvårt. Men det låter lite motsägelsefullt till det här att,
ansvaret för AI ska vara distribuerat och liksom nätverks... Ja, men jag tror man måste börja decentraliserat. Man måste börja så. Mm. Och så ser man att det funkar och så knuffar man ut på sätt man har goda exempel att visa. Mm. Och men jag tror att stora företag har ett jätteproblem för att just attrahera de här konstnärerna, som man säger. För de bryr sig inte, alltså de har klart de vill ha bra betalt. Och, men de har en massa andra saker som de vill ha frihet. Det blir exempel hos oss, liksom, programmerarna behöver bara måndag och torsdag. De måste jobba hittills, men vill du sitta och jobba på en strand eller sitta och jobba på ett café eller du vill lägga i sängen man med gör. Och det får man inte göra på stora företag. Jag tror inte det. Det är min uppfattning när folk kommer till oss. Man är fast i 8-5 grejer liksom, och det funkar inte då. Det är liksom... Där har vi en fråga till. Ja, jag skulle nästan vilja i samma ämne. Västsverige är ju lite industritungt, kan man säga. Liksom, vad skulle era råd vara till då ledningsgrupperna, skulle man kunna säga, för att börja med någonting och inte riskera att bli en dinosaurie? Ja. Vem av oss ska ta? Ja, vilken ni vill. Ja. Ja, nu kommer jag svara till denna. Men man måste börja, men man ska inte börja så stort. Alltså, för det är då fastnar på utredningar och sånt där. Vad ska man göra och sånt där? Liksom. Och sen, man måste bilda någon kärntrupp på något sätt, någon som inte äger frågan, men liksom att identifiera liksom någon som har passion för det. Mm. Alltså, du kommer så långt, jag har inte spelat smart, men jag har passion för det, jag älskar det liksom. Få ihop ett gäng på 5 personer som har passion med det här liksom. Någon som är duktig programmerare, någon som har liksom sagt det med maskiner, vilka häftigt jag håller på och på helgerna kolla på det här. Och någon som är lite duktig på statistik och sånt där. Men finns inte en risk då att man missar liksom att ta det här beslutet att inte vi måste göra något med AI utan att verkligen lösa ett konkret problem om man liksom kör på AI-passion? Ja, men det räcker inte med att vara passion. Du måste ha någon som är passion. Du måste få ihop ett gäng galna folk eller folk med rubba egentligen. Någon som älskar AI, någon som älskar programmera och någon som älskar business. Kan du vara med 3 personer och då kan man få bra saker. Men stora företag gör det så krångligt, det är långt, men det är liksom, man har jobbat så i 150 år. Ja, det finns ju regler och processer. Det finns regler och processer, så har vi gjort allt. Ja, men precis. Men ska vår data upp i morgonen, då kan ju folk läsa det. Ska vi hinna med en fråga till här? Ja, jag tänkte vända mig till publiken och säga, jag har Complex Adaptive Systems på Chalmers. Yes. Och ni som känner att ni behöver hjälp med att hitta folk, så kan jag ta era e-mailadresser och så kan vi fixa en rekryteringsträff för de som är intresserade av AI och sådär. Så, lysande! Vi fixar en visitkortsskål eller liknande. Jättebra. Eller kanske bara ha en sån informell träff där man liksom diskuterar detta här, folk som har frågor och så, det skulle vara jättebra. Informellt men specifikt mot AI. Precis. Precis. Jättebra. Nu hoppas vi att ni har lite större förståelse för vad AI kan åstadkomma för er verksamhet. Överväger att ta första steget att introducera AI i era organisationer om ni inte redan har gjort det. Och ha mindre AI-ångest och mer skaparglädje. Har ni några sådana här key takeaways från idag som ni skulle vilja lägga till? Jag tycker alltid det börjar med sig själv. Vem ni fick en själv, och det är jättebra att ni är här. Men det också handlar om att liksom finna andra som är lika nyfikna och så jobbar tillsammans med, kan man ställa frågor till. Så gå ut och finna en på företaget och utanför företaget också. Det är många som pratar om, alltså vi har det sen, vi tänker mentor, men tänk, finn en reverse mentor, finn en yngre person som hjälper er med dessa här frågor också, så ställer frågor till, men hur tänker du och vad är det där och hur skulle du lära dig om det? Så det är många, vi tänker ofta på sån mentor, men det finns ju sådana reverse mentors och det är en del företag har börjat med det, så det är också tänk på dig själv, du måste börja med dig själv. Jag skulle göra det bara. Börja bara. Man behöver inte ha svaret, utan börja. Sitt inte och vänta, utan börja. Och det, jag brukar säga ibland, det enda jag vet är att jag inte vet egentligen. Men det, kör bara på och så vet du mer om ett halvår än du vet idag egentligen. Det, det,
Det går inte att vänta, utan kör bara. Ja, vilka är det som är Just Do It? Är det Nike som har det, va? Precis. Ja, Just Do It. Och så har ju Adidas Kill Nike, fast det är lite mer härligt. Ja, men det är som man sa, Computer Die. Tack ska ni ha. Vi har skänkt lite pengar i ert namn. Jättebra, BRIS. Tack så mycket. BRIS får vara bra. Kan inte ni bygga en bra AI till BRIS, Anders? Absolut. Det finns nog gott om, vi ska bygga en jättebra AI. Gott om problemet att ta tag i där. Det kan man bara se. Tänk så mycket inkommande samtal de har, och de har säkert jättemycket man kan ta fram. Tack ska ni ha. Tack. Tack för att vi kom. Jättebra. Tack ska ni ha. Ja. Och jag är kvar här om det finns frågor.